Då var vi live. After hours! Nu kör vi! Så, då var den lilla trudelutten över. Den är ganska lång. Den är lite lång så man kan spola, men vi vägrar korta av den. Okej då. Tror jag, kanske. Ja. Skitsamma. Nu är vi här för att prata om sovsäckar. Ja, sovsäckar ja. Sovsäckar. Det mytomspunna ämnet sovsäckar. Har du någonsin frösit i din sovsäck? Aldrig. Aldrig? Jag har bara köpt bra grejer. Du har bara köpt bra grejer. Det låter inte som du. Jag har frösit många gånger, men jag vet att du har frösit också fler gånger. Ja, det stämmer. Det är lite det som vi vill prata om idag, att den standarden som finns på hur de säger hur varma sovsäckarna är eller hur mycket de klarar ner är väldigt missvisande. Det låter rimligt. Väldigt, väldigt ofta så står det Comfort Dam och Comfort Herr. Just det. Och det finns egentligen ingenting som heter Comfort Dam och Comfort Herr, utan det heter egentligen är Comfort och Limit. Just det. Sen har de ju även Extreme Temperature. Och det kan vi komma in på lite senare. Men för det här förvirrade mig till att börja med. Och det förvirrade dig. Ja. Jag tror det förvirrar många. Ja, du ska ju ha ett spann att det kommer vara 8 grader i natt. Yes. Och vi har en komforttemperatur på 8. Men blir det 10 så ska det ju inte bli svinkallt. Och då pratar vi minus 10. Ja, eller plusgrader. Det spelar ju ingen roll heller egentligen. Nej, men framförallt när du går ner under nollan så börjar det bli mer men det är ju då det är viktigt liksom. Och problemet är ju då att men då kollar vi så här, men Comfort Herr, då klarar min Defense 4 Carinthia ner till 15 minus. Men om jag går ut i 15 minus med min Carinthia så kommer jag fan inte vara varm. Nej, 15 minus kommer du frysa arslet av det. Ja, och grejen är då att Defense 4 som vi använder har ju då en komforttemperatur på runt 8. Jag lägger det i bild här så ni får exakt. Och det är där man ligger med Defense 4 och generellt. Vissa är mer varmblodiga och behöver mindre, givetvis, även kvinnor och män, och det spelar ingen roll. Jag tycker inte man ska köpa en sovsäck baserat på om det är kvinna eller man, utan du ska tänka Comfort är där som den fungerar bäst. Ner till den. Och sen så har du Limit som den klarar utan att det är skitjobbigt, men det kommer fortfarande vara lite kyligt. För oss i alla fall. För att jag känner inte att Comfort Herr är någonstans där jag vill vara. Utan jag vill vara Comfort Dam, så som de säger. Vilket egentligen är då komforttemperaturen. Ja, istället för att ligga på limit. Nej, men visst, det är väldigt subjektivt med hur mycket du fryser på natten. Ja. Eller hur tjock täcke eller sovsäck du behöver. Men det är inte skönt att vakna på natten och frysa. Nej. Så om du ska välja en sovsäck, välj den som det står i så fall, damkomfort. Ja, för problemet är ju också det att, låt säga då att min Defense 4 säger att vi har minus 15 på herr. Och så går det ut när det är minus 15 och så blir det minus 17. Då har du ju gått över gränsen. Jo, men det kan de inte garantera. Men nej, men det är det jag menar. Det är ju det som är limitgrejen. Att du går ut när det är 8. Ja, du tänker så. Men du har ett spann som det fortfarande är okej. Går du ut på limit, då blir ju spannet mot extreme. Yes, och då kommer vi in på extreme. Ja. Extremtemperaturen är endast att du klarar att överleva i 6 timmar. Om du inte somnar. Det är ju komforttemperaturen, så kallade dam, som jag tycker att man ska gå på. Om du vill garantera dig att du har en varm sovsäck som tar dig igenom vintern. Och det roliga eller tråkiga är att ofta också när man går in på hemsidor och kollar så kan det bara stå komforttemperatur. Till exempel, tyvärr, på Röda Stjärnan. Då står det komfort och det står extreme.
De tar bort damen. Jaha, fan. Så då går man in och kollar på då. Det är mer än bara Röda Stjärnan, ska tilläggas. Jag älskar Röda Stjärnan, ni är svinbra. Det är inte det. Men då har du 2 temperaturer. Du har Extreme och du har en temperatur. Och då står det att Defense 4 är 15 minus. Men det är limit. För Defense 4 har 8 i komfort. Minus ska vi lägga till. Minus 8, ja. Jo, nej men för vi har ju testat både... Nej, du köpte aldrig Defense 1, va? Nej. Och nu är det Corentia, det är ett märke som är väldigt, väldigt populärt. Det är inte extremt dyr sovsäck, men den hör till de bättre, om man säger, dyrare i alla fall. De kostar väl inte svin mycket. Och jag menar, du kan ju lägga 8-9 tusen för en dyrsäck som är mycket bättre. Ja, men ska du ha en bra sovsäck så är Carinthia en ganska bra sovsäck. Men, som i natt nu då. I natt ska det vara mellan 8 och 10 minus. Och då hade jag känt att jag tror inte att jag kommer hålla mig så gött i natt som jag vill. Med bara en 4? Med bara en 4. Nej, då kommer vi in på nästa tema som är säck i säck. Säck i säck, precis. Jag har ju en som heter XP Top. Just det. Och den köpte jag, det är första natten jag ska testa den nu med säck i säck. För du har ju kört Defense 1 i 4. Ja, säck i säck. När du är en person som jag då som kanske fryser lite grann på natten, då behöver du en jävligt bra sovsäck. Och du behöver mer än vad den här limiten då som du var inne på tidigare. Eller mer än komforten till och med. Ja, precis. Ja. Och det är därför nu då vi ska testa säck i säck. Jag har testat det innan. Jag vet inte om du har gjort det. Jag har inte gjort det än. Och därför köpte jag en Carinthia som heter XP Top. Som är lite tuffare än Defense 1. Jag kommer inte exakt ihåg Defense 1:ans komfort och limit. Vi lägger i våra nya ruta som vi har gjort. Så den lägger vi, den där är Defense 1. Och här är XP Toppen som då har en komfort på 5 grader, 4,8 eller vad det var. Kanske. Och en limit på 0-gradigt, 0,9. Medan din är limit på runt 5 tror jag. Så att min är lite mer tuffare för vintern då. Ja. Eller, nej, den är inte tuffare över vintern för det är ingen vintersäck. Nej. Men kör du säck i säck så blir den ju lite tuffare. Ja. När du lägger en säck i säck så blir du plussar ju inte på rent. Bara för att den här klarar minus 5 och den här klarar minus 10 så blir det ju inte att de klarar minus 15. För du har ju en grundvärde i säckarna från början, vilket jag inte kan räkna ut exakt. Och sen sa du en annan väldigt viktig grej som inte jag visste. När jag har kört säck i säck, jag har alltid kört Defense 1 i Defense 4. Exakt. Och här sa du att du ska göra tvärtom. Du ska göra tvärtom, sa du. Du ska ligga i din varmaste säck. För det är där du kommer hålla värmen. Och så ska den säcken som är över sommarsäcken vara som ett skydd bara för den inre vintersäcken. Inne. Ja, mot dig. För det är din värme som ska hålla. Det är lite tvärtom när du har kläder då. För där har du det minsta tunnaste mot dig och sen bygger du tjockare och tjockare. Exakt. Och det är också en grej. Jag tror att folk inte går och lägger sig varma. Nej, och det där misstaget har jag gjort själv ett par gånger. Ja. När det har varit äckligt jävla kallt. Ja. För grejen är att du kan tänka en sovsäck. Tänk att en sovsäck är som en termos. Just det. Om du går och lägger dig varm så håller den värmen. Går du och lägger dig kall, då håller den kylan. Ja. Fast den värms upp långsamt. Jo, fast det är inte säkert att du kommer värma upp säcken så pass. Grejen är så här. Du kommer frysa, kommer du. Ja, för att när du är varm så... Vad är radiator på svenska? Raderar. Du utsöndrar ju värme när du är varm. Ja, Hampus, om du kollar på detta, radera tror jag det heter. Ja, han får svara i kommentarsfältet. Ja, jag har fel där så...
För grejen är att när du är varm så utsöndrar du värme och det är den värmen som ska hålla i sovsäcken som gör det så. Går du och lägger dig kall så kommer ingen värme från dig för att du är kall och du fryser. Det är klart att det kommer värme, men inte så mycket. Nej. Det kommer liksom inte så. Och då är det svårare att få upp tempen i säcken. Så att det är superviktigt att gå och lägga sig varm när du ska sova. För då håller säcken dig varm. Och kanske till och med käka någonting innan. Ta någonting varmt att dricka. Ja, en kopp te eller vad du nu vill. En soppa eller... Ja. Och skulle det nu vara så att det är kallt och du är lite kall själv så kan man ju alltid koka vatten, lägga i en ja, du kör en handvärme eller vad ja, men precis. I en flaska, lägg det i botten bara så att du får upp värmen så att du börjar ge värme själv då. Men visst fine. Har du en varm termos eller en handvärme eller någonting så... Eller kamin. Eller kamin är ett jävligt bra sätt att få upp värmen innan du ens... Då är till och med sovsäcken varm. Ja. För det är också vi har ju inte kaminen igång skitlänge. Nej. Vi värmer upp tältet så att vi känner att vi är varma. Sen stänger vi av den. Vi har aldrig den igång på natten. Summan av kardemumman är i alla fall att det kan vara väldigt missvisande när ni ska köpa en bra sovsäck. Och gå alltid lite tuffare än vad du tror att det ska vara. Så skippa det med att ha en sommarsäck, en höst och vår och en vinter. Ja, du behöver Köp en ordentlig sommarsäck och en ordentlig vintersäck. Och så lägger du dem ihop om det nu... Eller skit i vintercamping för det är kallt som fan. Ja, det är rätt kallt. Ingen vill göra detta. Nej, vi gör vad det för gör vi pengarna. här? Ja, pengarna, ja. Just det. YouTube-pengarna, ja. De där YouTube-pengarna gör det. Shit. Jävlar vad pengar vi får. Ja. Så kolla nu med nu så att vi får de här pengarna. Ja, skicka pengar också. Vi kör det varje avsnitt. Ja, buy me a coffee finns i beskrivningen. Inte en spänn har vi fått. Alltså, det här kostar pengar. Det är köttet inte gratis, kan ni veta. Nej, det... Ja, där rundar vi av tror jag. Jag tror det blev det after hour med sovsäck den här gången. Ja. Viktigt avsnitt. Ett mycket viktigt allvarligt avsnitt. Ja. Skitbra. Det kör vi på. Nu ändrar vi en till.